Ytterligare en haul-video och jag har varit i stan och shoppat med mamma. Men jag har också fått lite grejer utav mamma när hon var i affären häromdagen. Så jag tänkte visa det jag fick av henne först. Sen så tänkte jag bara säga att som ni kan se så sitter jag i en annan inspelningsmiljö just nu. Och jag sitter i min brorsas rum. Jag tyckte att det var väldigt fint för han har väldigt mycket kuddar och sånt. Och jag tyckte att det var kul för er kanske om ni fick en annan inspelningsbakgrund. Så nu sätter vi igång. Först så har jag en rengöring som är från Nivea och den heter Soothing Cleansing Mousse. Och den här är för torr hy. Och detta är som en rinnig vätska först. Sen så har den en pump och när man trycker ut den på händerna så blir det som en väldigt skummig mousse. Och den här är så himla bra. Efter jag har använt såna här makeup-servetter så brukar jag ta den här för att ta bort det extra på huden innan jag går och lägger mig. Och den är så himla bra för min hy och den luktar hur gott som helst. Sen så fick jag en nattkräm och för er som har tittat på min kanal ett tag vet att jag köper mycket av mina hudvårdsprodukter från The Body Shop. Och jag behövde en nattkräm men den var så himla dyr i den vitamin E-serien som jag brukar ha. Så att mamma var så snäll och köpte en nattkräm till mig ifrån Nivea. Och jag älskar den här nattkrämen, den är jättebra för min hy. Den heter Pure and Natural Regenerating Night Care. Och den här har 95% naturliga ingredienser i sig och den luktar hur gott som helst. Den är lagom fet men den sjunker in i huden väldigt snabbt. Så att den här tycker jag om riktigt mycket. Och sist så fick jag två stycken nagellack från Depend. Och först är det i nummer 346 som är en bubbelgumrosa färg. Och sen är det i nummer 357 som är den här limegröna. Detta är mina två favoritfärger så. Sen så går vi vidare till det som jag handlade i stan och jag tänkte börja med Gina Tricot. Där köpte jag tre stycken nagellack för de har alltid ett erbjudande som är 3 för 99. Och jag tänkte att jag vill köpa lite nya nagellack. Först så köpte jag ett i nummer 168 Ice Pink. Den ser ut så här och det är inte så lätt att visa eftersom studiolampan jag har är väldigt stark. Men det är en ljus, jättefin rosa färg som jag tyckte passade bäst till våren nu som kommer. Och sen så har jag ett som är som ett topcoat för det är så här ett glitterlack. Och det är nummer 184 Fairy Floss. Så här ser det ut. Det är typ genomskinligt med massa ljusrosa och silvriga glitter. Och det sista var i nummer 129 Sparkling Silver och det är bara vanligt glittertopplack. Sen så köpte jag bara två stycken basic tights. Jag använde tights typ varje dag, speciellt under mina jeans när det är kallt ute. Men jag går nästan alltid med typ dubbla tights. Så jag köpte två stycken sådana och de kostar 99 kronor styck. Sen så köpte jag tre stycken linnen. De är alla tre likadan modell fast det är olika motiv på och olika färger. Men de kostade 79 kronor styck. Och det första är neonrosa och ser ut så här. Och det står California Palm Springs, också nummer 89. Detta typ orangea kan man säga, det är lite orange-rosa. Någonting på franska och jag vågar inte uttala det för jag har jättemånga kompisar som går i franska så jag tänker inte säga detta. Och till sist så är det ett typ benvitt som det står You, Me and All the Others. Sen så köpte jag en väska men jag köpte den på en butik som bara ligger i min hemstad så att jag tänker tyvärr inte säga vad namnet är. Men om ni vet om själva att ni bor i samma stad som mig så kan ni väl skriva ett meddelande till mig på Facebook eller Skype eller något om ni skulle väldigt gärna vilja veta vart den var ifrån. Så här ser den ut och den här är lite mindre än min vanliga skolväska. Jag tänkte att jag skulle ha den här de dagarna då jag inte har gympa. För i min andra väska så brukar jag använda den när jag har gympa för att den är ganska stor. Men den här tänkte jag att jag skulle använda de andra dagarna då jag bara liksom behöver skolböcker och typ min necessär och sånt. Jag tyckte att den här var hur snygg som helst. Den är väldigt stilren och den har en sån här ett långt band också så att jag kan ha den över axeln om jag vill.
Jag är riktigt nöjd med den här väskan och den kostar bara 159 kronor. Så jag hoppas att kvaliteten på den är bra. För att jag älskar den hur mycket som helst. Här kan ni få lite närmare titt. Det är liksom som typ en grej man kan öppna så här. Och så är det band så. Så det var allt som jag ville visa i den här halen och det var allt som jag har skaffat de senaste dagarna. Jag hoppas ni tyckte om videon, i så fall kanske ni kan ge den en tummen upp. Och glöm inte att kommentera nedanför om ni har några särskilda videoidéer som ni vill att jag ska göra. Ni har en riktigt bra dag och så ses vi i nästa video. Hejdå!